God morgon. Ni som har hängt med mig på Instagram i veckan vet att jag la ut i mina stories ett par frågor. Och frågorna riktade sig främst till förskolelärare och till lärare som har små barn. Och så här var det. Jag frågade om ni som just nu genomgår en lärarutbildning, förskollärarutbildning eller grundskollärarutbildning, eller som har gjort det nyligen, om ni får eller har fått någon form av utbildning i hur man identifierar skador på barn som har råkat ut för övergrepp eller misshandel eller någon form av våldtäkt, någonting sånt där. Det var till min fasa, jag visste ju detta på något plan. Jag har inte genomgått en sån utbildning. Jag har ställt frågor till dem som jag känner och som jag känner till, som går de här utbildningarna och är lärare. Det finns ingen form av kurser eller utbildningar i detta ämne i förskolelärarutbildningen. Det finns ingenting sånt. Två kvinnor svarade mig att det finns separata föreläsningar och små korta seminarier som man kan ta i ämnet om man vill. Det är alltså inte obligatoriskt, det ingår inte i utbildningen, men de erbjuder detta som en separat grej vid sidan av och är någon timmes föreläsning så. För mig är det så här, var någonstans, de flesta vet alltså inte hur man får tag på denna typ av information och denna typ av utbildning. Jag ställer andra frågor också, så som vad gör, har du råkat ut för att du har upptäckt någonting som du anser är misstänksamt och har du rapporterat det? Och hur har det gått till exempel? Har det kommit vidare? Har det stannat? Och så vidare. Många av dem rapporterade att det har tagits emot av skolledningen men inte gått vidare till socialtjänsten eller till nästa instans. Det har alltså skolan själv har valt att låsa in det här som har hänt och prata internt om detta. Så det är två skrämmande grejer på bara denna lilla Instagram-undersökning som jag gjorde. Jag vill ju gräva mer i detta. Detta var som en liten introduktion till en undersökning som jag vill göra. Och så nästa grej är, då vill jag ju veta när det sen kommer vidare från skolledning till socialtjänsten till nästa instans. Vad händer sen? Jag vill identifiera stoppklossarna. Enligt mig är det största problemet att problemet sker precis i början. Det finns ingen form av utbildning, inget sätt för förskollärare och lärare att identifiera de här skadorna om det inte är grova skador på underlivet och sådana här saker som de märker när de byter blöja. Och även om det är det, så kan en förälder enkelt bortförklara det med att de har slagit sig eller att det är ett utslag eller att det är någon, du vet. Och en ny förskolelärare eller en lärare som står där själv med detta och ska rapportera det här på något sätt kan väldigt lätt bli manipulerad och gaslightad att det här inte är någonting. Speciellt då när skolledningen väljer att inte ta ärendet vidare. Och föräldrarna kommer dit, eller en förälder, och säger att nej, men det är ingenting, det där är bara, vad menar du, vad insinuerar du? Och sen så blir det värsta, då blir det som en attack mot läraren för att de ska dölja sina problem. Så allt det här är någonting som jag vill att vi ska belysa från början. Och allt det här är sånt som jag vill att vi ska visa upp hur det går till. För att det mesta vi pratar om, det mesta som vi pratar om just nu är att reparera problemen efteråt. Och
I mångt och mycket är det där problemet ligger. När skadan redan har skett. När problemet redan har skett. Så förskollärare och lärare till små barn. Till alla barn givetvis. Men nu snackar vi om små barn som inte ens kan prata. Inte ens kan förklara själva vad det är som händer och har hänt. Det är de här människorna jag vill rusta till tänderna med verktyg och information. Jag vill rusta dem med en visselblåsartjänst. Jag tittar på hur det kan göras just nu. Jag vill att de ska ha en visselblåsartjänst. Som gör det enkelt för dem att gå förbi skolledning. Gå förbi allting. Och gå rakt in till att här har jag sett någonting som inte stämmer riktigt. Det här gör mig obekväm. Det här barnet verkar rädd hela tiden och gömmer sig i hörnen eller inte kan prata trots att barnet är x ålder och så vidare. När olika tecken börjar sättas ihop eller att man ser blåmärken på låren eller brännskador och såna saker. Vidriga saker. Jag vill inte att lärarna ska vara ensamma i detta och förlita sig på en skolledning där rektorn också är för rädd för att rapportera och ta de här samtalen. För det händer jättemycket. Så alla sorters idéer, speciellt från er som jobbar med detta. Och en del av det här som jag har pratat om också är att också identifiera när en annan pedagog eller lärare beter sig märkligt. För var någonstans tror man att dessa människor, pedofiler, går? Var tror man att de går? Självklart dras de till ställen där barn finns. Jag vill attackera det här problemet från början med små barn som inte kan prata, som inte kan skriva, som inte kan förklara vad som händer och som jätteläskigt nog tror att det här är normalt för de vet ingenting annat. De har växt upp så här. Så vi behöver attackera det här på många olika sätt. Och min väg är genom skolorna, genom lärarna. Att gå in hela vägen där små barn existerar. Och där de inte har en röst. Där de inte kan försvara sig. Jag jagar rätt på barnpsykologer. Jag pratar med en massa förskolelärare. Jag ställer frågor till skolor, till BVC-mottagningar, alla de här sakerna. Så jag har skickat ut frågor överallt. Jag vill sätta ihop någon form av material så att vi som föräldrar, ni som lärare och som andra människor runt omkring väldigt små barn kan identifiera de här sakerna. Det är extremt viktigt för mig. Tappar hon den? Ja, hon gillar att leka med den. Så vi hjälp mig sätta ihop allt det här materialet. Om du jobbar som lärare, hjälp mig med detta. Om du har märkt av att dessa rapporteringar fastnar hos skolledningen. Eller att ni har tagit det vidare och socialtjänsten inte gör någonting. Och ni tydligt ser skador på barn. Sånt här kan man inte gå hem och vänta med. Därför att du som jobbar kring barn, du är skyldig, inte enligt lag, men moraliskt sett är du skyldig att göra allt som du möjligtvis kan för att skydda de här barnen, oavsett hur läskigt det är för dig. Hjälp mig med detta och vi kan göra så otroligt stor skillnad tillsammans. Trevlig helg!